Jag tänkte ha en ny tävling. Min Spotify-tävling. Det är typ... Jag vet inte vad som händer. Jag lovar. Det är typ kommentarerna för sen. Och sådär. Så då tog jag bort inlägget. Så det kommer komma en ny tävling på Spotify-sticket lite längre fram. Men nu är det en annan tävling som jag kör igång istället då. Och det är ett samarbete med Kassa. Alltså de har, som man kan ge skal till såhär iPhones och jag tror man börjar med Samsung Galaxy S3 typ. Och nu har de så här som man kan ge skins, alltså typ, vad heter det? Skins, alltså så typ papper, alltså nej, inte riktigt så som man sätter på mobilen liksom. Ni får en bild som det är liksom där det står lite och vilka mobiler är till. Ja, ni såg. Vad heter det? Och det är till iPhone 4S, iPhone 4, iPhone 5, iPhone 3GS, HTC, Samsung, iPad, MacBook. Alltså det är till väldigt många man kan göra sådana där skal. Eller inte, det är inte skalrätt, men det är så här. Liksom, ja. Och det är ett värde till 149 kronor tror jag. Och vad heter det? Ja, då tänkte jag ta en tävling på det. Och den som vinner får designa ett eget skin till så här valfri sak. Och då kommer jag skicka en rabattkod till vinnaren. Så kommer du få skriva in den och liksom får du ett gratis sånt där värd 149 kronor. Och ja, hur nice är inte det där då? Och reglerna är att 1. Du ska prenumerera på mig. 2. Gilla videon. 3. Du ska gå in på Facebook och gilla Kassaps Facebook-sida. Och så 4. Att kommentera att ni är med och... Ja, det var reglerna. Får se när jag drar vinnaren. Så ja, jag hoppas ni vill vara med på den här tävlingen. Så lycka till. Hejdå!